Hej, hej. Det är Viktor här och tänkte börja på en ny serie. Den personen hjälpt mig heter Felle. Kommer inte kunna prata idag för det är något fel med inspelningsprogrammet. Så jag försöker åtgärda det så fort som möjligt. Vi tänkte bara göra ett intro idag. Så får ni själva se vår stad. Så jag vet inte, men också jag kommer skicka IP:n i descriptionen. Söder. Där. Staden heter ju inte alls mitt. Serven sa jag. Aha, det är som liksom stad. Nej, den heter Erebor. Och ja, ni känner igen det från kanske en film om ni kollat på Hobbits. Det är jättemycket sånt. Det finns typ Göteborg fast det går inte att använda ö så. Har vi lite så här skin comp om folk vill köra det. Om själva någon ska hosta det kommer ju kosta 100 MK om de inte är med i staden. Men för stadsborna här så är det gratis. För det är typ vi som lagt ner jobb och fixa den. Så, oj, hoppsan. Så. Det är spännande. Ska vi fortsätta bortåt nu? Tycker du? Ja, spånhuset där, ja. Åtminstone en veckas byggande med mat skaffa material och sånt. Sen så kostar ju det ganska mycket per dag. 160 kronor. De har ju liksom ett plugin som kallas Towny. Sen kommer ju startas om vissa tidpunkter. Det är ungefär vid klockan 1 och 8. Den startas om. Så ni får bredda på lite omstarta lite då och då. Sen så finns ju en railroad vi har byggt några veckor ungefär. Ska vi gå ner? Har du med Minecraften ens? Nej, den är där nere. Den är en där borta vid shoppen menar du va? Ja, du vet, Vänta. när jag är där. Åker du springer jag. Ja. Aha, det sitter ju fan den där. Hoppa i den för fan. Eller? Hoppa i den. Det laggar. Ja, nu laggar Fälles så. Ja, där. Bra. Ni kommer få se vissa ställen som ni inte har tillbörlighet till. Men ni kommer antagligen få det senare och man kan ansöka till assistent om man skulle vilja. Ja, men jag kallar assistent nu, okej? Bra. Håll tyst med Nej. dig. Ja. Jag tittar. Assistent då, som en viss person är så himla petig med. Och den personen kan ni bara nog gissa vem det är. Kalle Anka. Kanske inte Kalle Anka, men den personen heter Felicia. Som kallas Fälle. Jag kommer skicka lite ranker och sånt i descriptionen som kan vara i. Men ja, kommer du? Just det, vi ska av här. Vi hoppar över en station där borta, men det gör ingenting för det är ingenting där typ. Vi har inte behövt bygga där borta alltså. Men det kommer lite senare. Här ser ni själva förrådet. Det stod när man kommer in. Storage, det är ju förråd på engelska, de som inte vet det.
Kommer du eller? Ja. Ja, ah, okej, okay, nu ser jag det. Och nu undrar vad det där är, så har du tagit den railroaden jag åkte? Jag vet inte. Nej, det hade du inte. Jag måste verkligen ändra den här kopplingen lite sen. Du åkte för långt. Ja. Men vi ska ändå åka vidare nu. Detta är bara ett förråd, vi har massa olika grejer. Om ni ber snällt kanske ni kan få låna lite. Ingen bia. Ah, inte just nu, nej. Men vi åker vidare här. Ska ni få se det nya stället som inte är öppet till allmänheten än. Jag håller på att bara demonstrera just nu där borta hur man kan bygga sitt shoppingcenter, kallar jag det. Det kommer komma en warp dit sen som andra spelare kommer kunna komma dit. Snälla Ja. alla. Vandra alla så att samma. Ja, det är inte så himla jättemycket kvar att visa här. Men vi ska komma fram dit, så ja. Nej, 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 du tog tillbaka mig igen. Vad är det då Nej. helt? Hej då! Ja, det ser bara lite kul ut. Ledsen för det. Ser bara lol. Tillbaka. Ja, jag förstår det. Du vill alltid tillbaka. Men undrar tillbaka varför någonstans? Om du åker tillbaka till staden eller om du åker tillbaka hit? Det är frågan. Jag vill ur vagnen och springa tillbaka. Ja. Här har vi det. Vi är framme och någon har slängt sticks här så jag inte vet vem det är. Här är själva shoppen och vad i... Det är någon som sköt mig. Haha. Jävla skelett eller någonting. Här är vi in. Alltså, wow. Jag har laggat fast i ett snöb. Det är kanske lite jämnt eller ojämnt här. Men ja, det är typ så här man kan bygga. Och du har satt dina matkistor Ja. här. Sluta. Ja, sluta lugna dig. Jag kan inte ta springa tillbaka. Tack. Vi kan ju ta den gula som matkista här nere. Så kan vi se vad vi kan ta i de andra. Jag tror att vi dock lite väl mycket items för... Eller kistor för varenda litet item som finns i hela spelet. Jag tror att du kommer få någon våning tom eller någonting. Ja. Det blir Vad bättre kan man sen och jag måste göra de här lite se. Ja, den här våningen har inte börjat byggas än. Kom lite senare in. Det är bara för vi ska, ja, jag vet inte hur jag ska säga detta. Så jag tror att jag skippar det. men ja. Det var själva bara visningen runt staden. Så vi syns mer nästa gång. Hej då.